Då sa, hundrapp! Sabla, vad är det nu då? Och du måste akta fingrarna också. Jag aktar fingrarna. Ja, det är 5 stycken. Det blir 4 kvar. Nej, jag skojar lite bara. Jätteroligt skoj. Okej, då så. Banan fram! Banan fram! Då ska vi se. Nej. Nej, men kan du stå still då? Nej, jag kan inte, det är för läskigt. Ja, men det ska vara läskigt. Ja. Okej, om jag inte tittar. Ja, okej, du behöver inte titta. Nej, jag står så här. Okej. Nej! Förlåt. Vad skrattar ni åt? Du kan inte visa röven för publiken. Nej, det går ju inte. Gjorde jag det? Ja! Ganska mycket också. Nej, men... Ja. Ja, håll fram bananen! Ja! Då så. Då ska vi se. För er som tror att den är slö, tittar nu. Ja, jag blundar. Hej! Jättevass! Jättevass! Och jättefarlig! Och jättegod! Och jättegod! Nej! Vad håller du på med? Jag blev lite hungrig av allt det här oandet, så jag tänkte ta mig ett mellis. Ja, nej! Hörru, Mimmi! Va? Inte äta på scen. Får man inte äta? Det där har vi pratat om. Okej. Okay. Ja. Ja, jag håller. Nu ska vi se om det kan bli en huvud. Det är spännande skater. Kanske. Lite gnällig i alla fall. Han reagerar ju inte alls. Jag börjar ju likna någon mig. Nu kan ni. Nu ska den sticka runt lite grann. Du får inte hoppa på marken, nu smäller den. Den tycker inte om backen. Vill du ha ögonen? Ja. Och min hade öra. Stora öra. Lite bitar.